välkomna till en ny video på min kanal. I den här videon tänkte jag göra en video som inte jag har gjort tidigare. Och ni vet kanske att det finns massa olika typer av kalendrar. Det finns sminkkalendrar, skönhetskalendrar, godiskalendrar, chokladkalendrar. Alltså massa olika typer av kalendrar. Och jag har i alla fall 2 stycken sminkkalendrar och lite nagelaktig också i dem. Men i alla fall, jag har i alla fall 2 stycken sminkkalendrar som jag öppnade varje dag helt enkelt fram till julafton. Och de märken jag hade var Teknik och Q-KI, alltså det här märket. Och jag är jättenöjd med båda de här kalendrarna, jag tycker det är så bra produkter. Och jag kommer helt enkelt i den här videon visa vad jag har fått i de 2 kalendrarna. Jag kommer inte visa, alltså ni vet att jag har öppnat, jag har gjort kalendrar och öppnat videos. Och jag kommer inte visa vad jag har fått i de videorna, utan jag kommer visa vad jag har fått i de julkalendrarna jag har öppnat varje dag. Alltså i smink och skönhetsväg då. Så att ja, jag tänker att vi sätter igång direkt. Jag vill också säga innan vi börjar att jag tycker de här kalendrarna, både från både Teknik kalender och Q-KIs kalender, jag tycker verkligen att de har varit så bra. Jag är så nöjd med alla de här produkterna och alltså, det är verkligen så fina produkter. Jag tänker att vi kan börja med julkalendern från Teknik och den kostar 169 kronor på Ullared. Och just det, glöm inte att vara med i min giveaway, för jag startade giveawayn på julafton. Jag startade giveaway på julafton. Så det är så här, julgiveaway, min julklapp ifrån er, eller min julklapp till er. Och jag har giveaway som vanligt på min Instagram, Fanny Superstar. Så glöm inte att vara med och tävla och ha chansen att vinna lite nya fina produkter. Men jag tänker att vi kan börja med märket Teknik i alla fall, eller det jag har fått ifrån Tekniks julkalender. Och vi kan börja med nagelsaker. Då har jag fått de här 2 nagellacken. Ett som är i ett jättefint rödglittrigt och ett som är lite brune glittrigt det här. Och det röda har jag på mig nu och jag tycker de här är jättefina. Och just det, glöm inte bort att gå in på Instagram som sagt. För att ni kommer få se mer av de här produkterna på Instagram. Sen lite dekoration till dem. Så får man såna här. Och de här fick jag en annan julkalender som jag öppnade. Och ja, en kalender öppna video då. Och de här tycker jag verkligen är så fina. Jag älskar dem. Jag älskar att de är så här, de är svarta. Alltså man kan ha det av vilken nagellack som helst. Förutom svart då. Kanske för att då syns det nog inte. Men ja, jag älskar dem redan. För jag har en sån och jag tycker jättemycket om dem. Och sen så fick man även en liten burk med fina silverstenar. Jättefina. Sen så, vad ska vi köra nu då? Ska vi köra, just det, jag fick en nagelfil också. En liten nagelfil. Nu kan vi gå över till ögonskugga. Så nu till ögon och ögon och ögonskugga och sånt där då. Så har jag fått 3 stycken såna här små ögonskuggsborstar. Och man fick en sån här i en lucka. Kanske inte jätteroligt, men med tanke på att julkalendern kostar 169 kronor så är det, jag menar alltså de har inte så, alltså de måste ju fylla ut några luckor också. Så att, ja, det är kanske inte jätteroligt men inte jättetråkigt heller. Sen så har vi fått 7 stycken ögonskuggor och de ser ut, själva förpackningen ser ut så här. Men nu tänker jag att jag kan visa alla skuggor. Första skuggan, andra skuggan, tredje skuggan, fjärde skuggan, femte skuggan, sjätte skuggan och den sista skuggan. Så det är helt enkelt de ögonskuggorna man får i de här. Jättefina ögonskuggor. Jag är så taggad på att testa dem. Sen så har vi även fått en liten borste som jag inplastar nu, men en borste helt enkelt. Och sen även 2 stycken ännu mindre borstar. Så de ser ut så, som också är inplastade just nu. Så de får man. Men sen det som tycker jag är, alltså den här är jättefin. Det är i alla fall ett rouge från en Teknik. Och den här är så fin. Så den här är jag också så taggad på att testa. Men nu kör vi på läppprodukter. Och i den här kalendern så får man 5 stycken läppprodukter. Och alltså, håll i er nu. De här är så små och så söta. Alltså, titta. De är så söta. Alltså, man jämför med till exempel en vanlig storlek på ett läppstift så ser man hur liksom suttande det är. Kolla. Det här är liksom ett läppstift från Teknik. Som är liksom en vanlig storlek, man ska säga.
Och så ser man den här, alltså den är verkligen så söt. Och alltså det är perfekt när man reser, om man inte vill ha med sig så mycket. Perfekt. Ja, men i alla fall, man får 5 stycken läppstift, eller 2 stycken läppstift och 3 stycken lipgloss. Jag tänker att jag visar dem nu helt enkelt. Första läppstiftet, andra läppstiftet, första lipglosset, andra lipglosset, tredje lipglosset och även den som man får i lucka nummer 24. Så det där var helt enkelt allting man får i en av Tekniks julkalendrar. Teknik har ju så många olika julkalendrar, men detta var i alla fall en utav dem. Och nu tänker jag att vi går över till det sminket som är från märket Q-KI. Vi kan börja med själva huvudgrejen man ska säga, och även det man fick i lucka nummer 1. Det är i alla fall det här. Och nu kan jag även se hur märket ser ut. Men så här ser den i alla fall ut. Och detta är i alla fall så att man får göra sin egen palett. Alltså man får sätta i 4 stycken olika produkter, eller vad man ska säga. Så alltså jag kommer visa sig sen lite mer. Men man får i alla fall massa olika sån här i den här formen. Och man får helt enkelt ta och klicka in den i det här. Man får ta bort själva liksom locket på. Men man kan klicka in de här i den här. Och sen ska man även ta bort dem om man ångrar sig med hjälp av de här hålen. Men man får helt enkelt göra sin egen palett. Och detta är så taggad på, och jag tror verkligen att det kan vara så bra när man reser, för man får verkligen alltså så mycket att välja mellan. Men i alla fall, den här fick man i den här kalendern. Nu tänker jag att vi kan köra lite mer basprodukter och alltså typ bronzer och lite sånt där. Men i en lucka så fick man det här. Det är en liten sån här borste, en sån som vi fick i Tekniks julkalender också, och även en pennmössa. Alltså detta fick man i en lucka. Och just det, jag glömde säga, den här julkalendern kostar 179 kronor på Rusta. Jag glömde säga det i början. Men sen i alla fall, som lite basprodukter och sånt då, så fick vi en bronzer. Jättefin. Ett rouge. Också jättefin. Och sen även en highlighter. Alltså jag är så taggad på att testa alla de här. Alltså vill ni att jag ska göra en video där jag testar vissa av de här produkterna, för att vi har fått, inte allting, för att alltså vi har fått liksom 7 små minipaletter med ögonskugga, så jag kan inte testa allting. Men vill jag att jag ska testa liksom lite av detta sminket som jag har fått i den här julkalendern då, så får ni jättegärna kommentera det eller like den här videon, så vet jag. Men nu tycker jag helt enkelt att vi kan gå över till ögon. Så till ögon så har vi helt enkelt fått det här. I en lucka så fick man 2 stycken såna här borstar. En sån här ögonskuggsborste. Och även en läppborste, en liten läpppensel eller läppborste då. Så detta fick man helt enkelt i en lucka. Men som jag sa förut så fick vi 7 stycken små paletter med ögonskuggor. Alltså så många. Så jag tänker att jag ska visa alla de här, och alltså de är så snygga. Så vi kör igång. Första paletten, och som ni kanske ser så står det 1, 2, 3, 4. Och jag tror att det kan vara för att så man ska ha det på själva ögonlocken eller... Ja, alltså där man får ju såklart ha hur man vill. Men i alla fall, detta var första. Andra, tredje, fjärde, femte, sjätte och den sista, sjunde. Så det var alla ögonskuggor. Men sen så fick vi även en till ögonprodukt, den jag ska säga. Och det är i alla fall en mascara. Så det fick vi också i den här kalendern. Men nu tycker vi kör naglack. I den här kalendern så får man 2 stycken naglack, och de här är så fina. Det är i alla fall de här 2. Jag vet inte riktigt hur bra ni ser nu. Men det är i alla fall en lite mer nudaktig och en glittrig, som kommer säkert vara jättefin att ha över den här. Så fina naglack. Men nu kör vi till sista kategorin, och det är läppar. Vi kan börja med läpppennor. Och man får 2 stycken läpppennor. En lite mer nudaktig eller lite mer beigeaktig, och en lite mörkare, den som är längst upp. Och det bästa är att man får ju i den här kalendern så får man läppstift, läpppenna och lipgloss. Och de har gjort så att alla de här är typ exakt samma färger. Så att, ja, ni kommer få se, men det tycker jag i alla fall är väldigt bra. Man får även 2 stycken läppstift i den här kalendern. Och som jag sa med läpppennor, en mörk och en lite mer nudbeigeaktig. De är typ samma färg, så att om man inte gillar läpppennor så finns det ju läppstift eller lipgloss. Jag tycker det är väldigt bra att de har gjort så att de har gjort liksom samma färger fast på olika produkter. Så det tycker jag är väldigt bra. Och sen då till lipgloss. En lite mörkare och en lite nude beige-aktig.
Så det var helt enkelt lippglossen. Nu till det sista i den här kalendern. Det är också läppar. Fast det är inte som med det andra, så läppstiften och sånt, att det finns en ljus och en mörk, utan det är liksom, det är en läpppalett, så det finns olika färger. Men man får i alla fall den här i en lucka, jättefin. Och sen den man får i lucka nummer 24, det är den här. Och det är också en liten läpppalett som man råkar sätta in i den här stora och göra sin egen palett. Så att det var helt enkelt allting man får i den här julkalendern. Så detta var helt enkelt allting man fick i en utav Tekniks julkalendrar och i Q-Stek KIs kalender. Och jag är så nöjd med detta och som sagt vill jag att jag ska testa de här produkterna från det här märket Q-Stek KI då. Så om ni heter, kommentera det eller likea den här videon, så skulle jag bli jätteglad om ni ville göra att jag skulle göra en sån video. Men i alla fall, glöm som sagt inte att gå in på Instagram för att jag har en tävling där, och glöm inte att vara med och tävla nu. Och glöm inte att följa mig på Instagram också, för att där kommer ni också se de här produkterna lite närmare om ni vill, ja, berätta lite mer om dem eller sånt där. Men om ni gillar den här videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Syns vi i nästa video. Hejdå!